För funktionen f av x är lika med a, roten ur x gäller att f bis 4 är lika med 2. Så har vi f av x är lika med a roten ur x eller f av x är lika med a upphöjt, multiplicerar med x upphöjt till en halv eller 0,5. Ni får skriva på det sättet om ni vill. Så f prim x är lika med, har vi a multiplicerar med en halv multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Eller 0,5. Jag skriver kanske 0,5 just nu. På allt. Det är exakt ändå. Negativ 0,5 där. Därför 0,5 minus 1 är 0. Negativ 0,5. Så f bis x är lika med a multiplicerar med 0,5. Multiplicerar med negativ 0,5. X upphöjt till negativ 1,5. Så f bis 4 är lika med 2. Så har vi a multiplicerar med 0,5. Multiplicerar med, jag kan beräkna det också. Jag kan ta bort den här. Multiplicerar med negativ 0,25. Multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 1,5 är lika med, nej 4 ska det vara, x är 4, inte 2. 4, det ska vara lika med 2. Så om vi dividerar båda led med negativ 0,25, det blir så här 4 upphöjt till negativ 1,5. Så dividerar vi det också, båda led. Då har vi a, borrande då. Så har vi 2 dividerat med 2 dividerat med negativ 0,25. Multiplicerar 4 upphöjt till negativ 1,5. Det går bra också att skriva på det här sättet. 2 multiplicerar med 4 upphöjt till 1,5. Dividerar med negativ 0,25. Hoppas att ni förstod vad jag menade där. Okej? Om ni har inte gjort det, så jag gör om. Så har jag a, den här nu då, den här där. Den här kan man f bis. X kan man skriva på det här sättet. Negativ 0,25a. Och sen dividerat med x upphöjt till 1,5. Det kan man göra så. Och då har vi f bis 4 är lika med 2. Så har vi negativ 0,25a. Dividerat med 4 upphöjt till 1,5 är lika med 2. Så om vi multiplicerar båda led med 4 upphöjt till 1,5 och sen dividerar vi med negativ 0,25. Så att den här blir 1, det här också blir 1, så har vi bara a där nu då är lika med 2 multiplicerar med 4 upphöjt till 1,5 dividerat med negativ 0,25. Där är jag med. Exakt samma som jag har haft där innan. Men kanske det är lite tydligare här. Då har vi a. Så har vi 2. Multiplicerar med 4 upphöjt till 1,5. Dividerat med negativ 0,25. Så har vi negativ. A är negativ 64. Så, det är vårt A. Vill ni veta det så sätta in bara A till funktionen och sen där i världen. Okej? Okay? Så.